I dagens andakt medverkar Inger Wetter med en betraktelse där temat är gott och ont. Sång och musik av Torsten Lager. Jag lyfter ögat mot himmelen och knäpper upp mina händer. Du käre Gud som är barnens vän, till dig min tanke jag vänder. Jag är så glad att få tacka dig, och gärna vill jag det göra. Jag vet det visst att du ser på mig, och vad jag ber vill du höra. Romarbrevet 7:18-19. Viljan finns hos mig, men inte förmågan att göra det som är gott. Det goda jag vill, det gör jag inte, och det onda jag inte vill, det gör jag. Varför är det så? Jag vill citera några rader av prästen Ulrika Fritzson. Hon skriver: vi är skapade till godhet. Det goda finns. Det goda kan trots allt ont faktiskt ta sig förbi och leta sig igenom det svåraste mörkret, den största bortvändheten och mina värsta handlingar. Jag tror att det är så, för att godheten är djupare, mer grundläggande och ursprunglig än ondskan. Godheten är livet. Den kommer först, före ondskan. Och det är den som får oss att växa, blomstra, vilja, älska, längta, hoppas, tro. Det finns en förbindelse mellan dessa båda erfarenheter, mellan ont och gott, som har ett mycket vackert namn, försoning. Försoning handlar om att vi är skapade till och av godhet. Försoning är den kapacitet i oss människor som kan kommunicera med det svåra som blir följden när jag gör det onda som jag inte vill och inte det goda som jag vill. Försoning är den kraft som vågar sig ut i detta svåra, sköra och ömtåliga. Det är att möta ondska med godhet. Det som är skört och ömtåligt är ju ett spindelnät. Och jag vill ta lärdom av detta lilla djur, spindeln. För jag blir fascinerad av dess nät som den har skapat. Spindeln börjar med att spinna ramen runt nätet. Sen lägger den till trådar som den fäster i mitten med en boll av silke. Så börjar spindeln spinna navet. Navet sitter längst in i spindelnätet och ska bli spindelns kontrollcenter. Spindeln fortsätter sitt arbete genom att spinna i en spiral. Från mitten ut till ramen. Nu kan den förflytta sig i nätet för det har blivit stabilt. Om nätet går sönder på något ställe är spindeln noga med att laga det. Och det görs verkligen med noggrannhet. För spindeln är beroende av ett helt nät för sitt liv. Kan vi ta lärdom av detta i vårt liv och i församlingen? Ramen är Guds bud som bygger upp vårt sätt att leva. Navet som sitter längst in i mitten är Kristus. Spindeltrådarna är vi som utgår från navet. Navet som är vårt kontrollcenter. Och vi skapar kontakter genom vårt liv och bygger upp relationer, ett nätverk. Och har hela tiden förankring med navet. När vi förstår hur våra handlingar påverkar både oss själva och våra relationer, kanske vi kan ana hur efterföljansvärd
spindeln är i sina försök att reparera det som gått sönder. När vi skadat vårt nät av relationer behöver vi mod att våga oss ut i det ömtåliga, sårbara och utsatta arbete det ofta är att försöka reparera det som gått sönder och hitta möjligheter till förbindelse igen. Försoning är att möta ondska med godhet. Tack för all gott du mig ständigt gör, att känna, älska och äga. Tack gode fader för mycket mer än jag kan tänka och säga. Så skydda mig med din starka hand, du fader god utan like, och låt mig växa för livets land som är.